vi ska nu tala om den stundande Lucia-högtiden. För det är många förskolor som har infört fotoförbud av skolbarnen och dagisbarnen. Och nu ska vi tala med Agneta Ödmark som är förskolechef på, och det här måste jag säga, ett väldigt fint namn, på förskolan Kärleken i Halmstad. God morgon! Vilket verkligt namn. God morgon. Varför har ni infört fotoförbud? Vi har infört det för att förskolan är ju ingen allmän plats, och det innebär ju då att man inte kan filma och fotografera utan tillåtelse, och jag har ju som förskolechef då ansvar för den här verksamheten också. Vad ser du för problem med att filma och fota? Alltså jag ser ju det här problemet att vi har, ibland har vi ju barn som har skyddad identitet på våra förskolor, och vi har ju också föräldrar som inte vill att det tas kort på deras barn, och vi är även vuxna som inte vill vara med på bild. Och skulle det då vara fritt fram och fotografera vid Lucia-tåg, som det är det stundande som kommer att ske här nu i slutet av veckan. Mm. Det är svårt för mig att ta ansvar för de här barnens säkerhet. Mm. Och jag känner också att alternativet är ju att då kan inte de här barnen vara med i Lucia-tåget, och det känner jag, det stämmer inte med den värdegrunden som är, gäller för förskolans läroplan. Om någon vuxen ändå tar upp en kamera och tar en bild, vad händer då? Ja, så jag kan ju inte så förbjuda på att göra någon polisanmälan, sånt kommer jag inte göra, men alltså, vi får ju vädja till de föräldrarna då att tänka efter hur de ska handla och vad den här bilden de har tagit. Kan inte arrangera, det är ju roligt att ha de här korten på en liten tärna eller tomte som har blivit större. Sådär. Ja, så det vi har kommit fram till är ju att man får ju gärna ta kort på sina egna barn, och då får man ju som förälder fråga det barnet och det andra barnets föräldrar om det är okej att ta kort. Ja. Vi får göra som i kändisvärlden, ni får en fotovägg helt enkelt. Mm. Ja. Tack snälla Agneta för att vi fick ringa upp dig. Jag tycker att förbudet kändes rimligt plötsligt. Jag tycker också att det känns rimligt, men man får ju passa på. Man kan ju ta bilder ändå, faktiskt. Då bryta mot förbudet. Nej, men man behöver, alltså på sina egna barn. Ja, det kan man göra. Det var ju det jag menade. Ja, det kan man göra.